Hej på er och välkomna till GTA 5 med Krimman. Hallå gott folk. Hallå. Vad fan heter den här? Motor Wars. Motor Wars. Jag har aldrig kört det här, men Krimman, du har kört det förut. Jag har kört det. Kan du förklara lite kort och gott vad det egentligen är? Man ska ju kunna jämföra med Battlegrounds. PlayerUnknown's Battlegrounds. Att man ska landa och sen plocka upp bilar och mörda varandra. Och sen finns det även en ring som blir mindre och mindre då. Och jag vet inte exakt vad som händer om man är utanför ringen, om man smäller direkt eller om man tar skada. Men ja, men det är alltså i princip samma sak då. Ja, precis. Som alla de här. Jag har bara en pistol. Men jag landade vid ett fordon i alla fall. Oj, vem som redan har kommittat det. Vart är du då? Jag har landat vid ett fordon. Nu är det ju så att vi kör med random, så det är lite svårt att hålla koll på vart. Ja, precis. Vi försökte bjuda in, men det var inga inne, alltså sovisar. Nej. Men det kommer jag förstå. Jag är längst nere till vänster på mappen, ser du mig? Vänta. Längst. Men kan jag få... Där är du. Längst ner till... Jaha. Där var jag över höger för mig. Okej. Men kan vi mötas typ? Jo, det kan vi väl. Jag har tagit upp något vapen, men jag vet inte riktigt vad det var. Nej. Nu kommer ringen börja minska här. Oj! Yep. Är det någon som skjuter mot dig? Nej, det är jag, kolla. Jaha. Ska vi ta din bil då? Nej, vi tar... Eller vad är det där för någon? Har du mach... Det är machine gun. Men vi tar min. Ja, den där var bättre. Go, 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 go! Jag vet inte vart vi ska, men... Nej, nu är bara att dra motståndare. Okej, okay, så man behöver inte... Kan du skjuta med den där uppe? Eller är det jag som gör det? Ja, det är du där. Men jag vet inte hur jag skjuter med den. För de här där bakom, det är de enda jag skjuter med. Jag vet inte hur man styr den där uppe. Jag har aldrig kört den här bilen för. Ja, du, bra fråga. Jag tror det är du som ska styra den. Hur fan då? Jag styr den här. Här är det du. Nej. Här har vi fiender i alla fall. Ja, det är jag fan hur, men... Oj! Jag körde en mycket bättre bil för. Då fick man stå i bak och skjuta. Aha, ja. Det, jag typ den där de har. Vänta! Vad gör du? Men Karin, vad gör du? Varför åker du ut för? Jag hoppar ur för att kunna skjuta han. Jag har ingen vapen. Du kommer stendö. Men jag sa ju vänta. Ja, men... Fan, det här vapnet sög. Varför skjuter de på oss? För vi är deras lagkamrater. Ja, det kan man. Det kommer en kille där borta, är det där? Nej, det är vårt lag också. Alltså, jag har bara en pistol när jag sitter i bilen. Mm. Vi ska hitta en bättre bil egentligen. Ja. Det finns en här uppe, tror jag. Men det känns ju tråkigt om det bara är det att hitta bilar. Alltså, det blir roligare om det var vapen han om. Ja, men man kan ju ta upp såhär homo launchers. Ja, jo. Men det verkar vara väldigt mycket fordon på kartan. Mm. Här är en fiende. Och här också. Ja, men vad fan. Och jävlar vad han laggar för mig. Jag ska köra över han. Nej, så... Snyggt. Ska vi ta den där bilen istället? Ja, det kan vi. Ja, men... Där kan den stå i bak. Vill du stå eller köra? Jag kan stå. Ah! Ah, jävlar, men där blev jag på. Men vad fan, Krimman. Kör han över dig? Ja. Den här funkade inte ens. Nej, men vad fan. Eller så blev det så nu. Jag kommer dö, Karven. Ja, det gör du rätt i. Nej. Did you die, bro? Yeah, I died. Very much. Det är bara tre stycken kvar i vårt lag. Oj. Ja, då. Två. En, noll. Eller? Jag vet inte. Nu är det en kvar. En kvar. Jag vet inte hur många runder vi körde på, men... Inte jag heller. Men fan, 6 minuter. Han kommer ju åka runt så här och fly i 6 minuter. Ja, det är det som är lite segt. Att man måste sitta och vänta. Det kan ta jättelång tid. Ja, men alltså, det finns ju... Han kan inte göra någonting. Ja. Nej. Så varför... Varför flyr han ens? Varför försöker han inte motstånd istället? Man kan ju försöka få dem utanför ringen liksom, men... Ja, det är väl det. Men det är ju skitsvårt. Jo. De har ju typ hela laget kvar liksom. Nästa runda, så vi måste fixa en bättre bil, tror jag. Ja, alltså jag hade liksom ett pistol. Ja. Man ska kunna styra den där på taket, men jag vet inte hur man gör. Oh. Ja. That's it. Jag vet inte, fan, hur många runder var det då? Två eller? Tror det är tre. Tre, okay. Eller två. Ja, eller två brukar det vara. Dålig koll faktiskt.
Det står ju inte någonstans här heller. Nej. Ja. Vadå? Ja, jo. En kill. Så nice. 4 kills totalt för laget. Nice. De fick inga kills, står det. Stod vilka? 0 på deras fiende lag. Jaså? Tror du buggat lite. Men var det inte att... Var det inte att du hade scrollat ner till de som inte hade dödat då? Jo, det kan nog vara så. För listan är så lång så alla syns inte samtidigt. Nej, precis. Åh, GTA-laddningsskärm, GTA-laddningsskärm. Det är så trevligt med den här. Nej. Det är inte. Och just nu när vi spelar in det här så är det ju så här dubbel RP och dubbel cash också. Det visste jag inte som. Men det är det. Så jag vet inte hur det ser ut när videon släpps, men jag kan ju rekommendera att spela det här om ni vill tjäna pengar. När, yep, när man ändå får lite extra. Så ja, det är ju vi fan var svårt att veta vart du är. Se vad jag hittar för bil här nere nu. Ja, det är klart det är svårt att veta vart jag är. Jag är överallt. För när jag spelade det här sist, då var vi så några i varje lag. Då var det 4 lag, men typ, vad var vi? 4 i varje lag typ. Ja, ja. Det kanske är lite roligare att man verkligen måste leta, eller? Fast ja, man ser ju varandra på kartan i och för sig. Jag tänkte, oj. Fan, vilken bugg. What? Såg ni det där? Fan, vad skumt. Men, alltså, min tanke är att det ska vara mer likt typ Battlegrounds. Men man ser varandra på kartan, så då försvinner hela den grejen. Du har inte ens landat än, eller? Jo. Ja, jag tänkte väl. Jag landade där nere igen. Du är ganska långt ifrån mig. Fan, men kör och biljävel! Nu har jag någon bil med en liten machine gun i bak. Okej. Okay. Så det är en bil för 3 personer. Ja, den, jag hittar dig någonstans. Den här är inte heller den bästa, men... Den är väl helt okej, okay, kanske. Jag ser inte dig på kartan. Ja, jag har sett dig så... Åh! Kan vi mötas upp någonstans? Nej, men vaff! Ja, jag försöker åka till dig, men det går inte så bra. Nej, jag antar att du rakt fram här någonstans. Ja, nu ser jag dig. Ser inte du mig på kartan? Nej, jag ser bara att du... om man håller över på kartan så står det bara bilens namn. Va? Ja, så Aqua är då fan stor. Okej. Okay. Ja, vi tar din bil. Ja, just det. Hoppa in i boxen. Det är en fiende till höger också. Mm. Karin heter den här. Vem? Men, håll in F. Bilen? Men. Håll in F vid machine-gun, tror jag. Ja, men, hallå! De är så dumma på att hoppa in i saker och ting på det här spelet. Nu då? Nu såg det rätt ut. Bra. Alltså, nu ser, finns risken att du ramlar av väldigt lätt. Ja. Där. Jag ska spraya på dem. Jag tror deras bil är lite bättre än våran, men... Ja, jag tror det där är den bästa, för man får jättemycket skydd. Ja, du, jag får ingen fart. De skjuter sönder. Nej, där blir den... Ut! Ja, nej! Fan! Vad gör du? Alltså, det går så bra på oss. Alltså, de sköt typ 2 skott på bilen, och så bara, nej. Jag kände... du också. Jag kände direkt hur bilen bara saktades ner jättemycket. Ja, ja. Som jag tänkte, varför kör du? Okej, man ska inte ge sig på Insurgent med machine gun. Nej. Alltså, ja du. Vad kör de då? Vem spektator du? Mr. Hogby. Ja, ser du bilen bredvid han? Den vill jag ha. Den framför. Det är den bästa, tycker jag. Den är nog jävligt bra, kan jag tänka mig. Men han som står där uppe, han får jättemycket skydd. Ja, exakt. Alltså, gud vad han laggade. Mm. Nu dog han, men... Langar för dig med? Japp. Okej. Ja, då är det nog han det var fel på, förhoppningsvis. Eller spektakulär. Förhoppningsvis. Alltså, vad gör folket? Hallå, ska ni ut och mörda varandra nu, eller? Mm. Kan jag få se? Oj, nej. Jag vill inte quitta. Jag fick inte ta upp stora kartan. Nej, jag vet inte hur man gör för att få upp den. Jag såg en video, då fick de upp den när de spekte hittade, men jag vet inte hur de gör. Nej. Nej, du, det vet inte fan. Varför sitter han i bilen när han lika gärna kan sitta i maskinen? Bra fråga. Oh, jäklar vad mosan han blev. Av en teammate, va? Alltså, vad är det för teamkillar? Varför kör de på han för? Alltså, varför teamkillar de för?
Jag vet inte. What? Vad var det där för bullshit? Det är fan onödigt. Det finns väldigt skumma människor i den här världen. Ja, tydligt. Hörrni, om ni spelar teambaserat spel så spela som ett team och inte håll på att döda dina teammates. Ja, no, jag det är ju förstår inte det roliga det liksom. Folk blir garanterat upprörda. Det är lite jämnare den här gången tror jag. 4 mot 3 va? Ja, den brinner alltså. Ah! Det har satt kvar på. Samma sak som ändå. Ja, men föran hoppar ju i alla fall. Ja. Ja, nu är det 3 mot 2 här. Frågan är... Nu kommer den där... De måste minskas. Ju... Alltså han är Krokko och Zebra måste ju åka till... Kind Demon. Så han kan sätta sig där bak. Ja, han gör ju ingen nytta i den här bilen själv. Nej, exakt. För om de kan sätta sig i samma fordon så... Kan de kanske göra lite nytta. Mm. Men vi får se om de gör det. Nej, men båda hoppar ur. Nej, men... Ja, men va? Ska du va? Alltså, är ni seriösa? Alltså, va? Nej, alltså. Vad håller de på med? Hur fan, vad dumt. Match loser, vad fan. Redan. Det där förtjänar en fet humör upp, tycker jag. Ja, faktiskt. Vi måste nästan ta en till, så vi är strax tillbaka. Så där då, nu är vi tillbaka igen. Nu jäklar tycker jag att vi ska få lite kills också. Det behövs. Det behövs igen. Nu var vi lila istället. Oh, nej, vad fult. Min gubbe gjorde inte ett hopp, han liksom ramlade ner. Så det tog ett par sekunder innan liksom gjorde den här animationen att man faktiskt skapade fallskärm. Ja. Vad är alla bilar? Vad långt ifrån då? Ja, de var faktiskt en bit. Jag är på väg till en bil här någonstans som jag ser på kartan, men okay. Jag ser den inte ja, på riktigt då, måste jag säga. I spelet. Nej, jag är på väg till den också, men den är just långt borta. Fan, kan den vara i garaget? Det var. Han var inte så långt borta som jag trodde. Den var inte det, va? Nej. Nej! Vad fan landade jag där för? Jag kraschlandade in i en byggnad. Ja, jag gjorde nästan en kraschlandning. Inte riktigt, men... Jag hittade en sån här vi använde när vi sprängde sist. En sån här vanlig bil, typ. Mm. Eller... Han har en båtmotor i baktiden. Jaha, okej. Okay. What the fuck? Mm-hmm. Vart är lilla kalven då? Ja, jag är på ett hustak just nu. Okej. Okay. Det känns lite tråkigt att det bara handlar om... Alltså, bilarna, liksom. Mm. Och... Inte tappa liv. Oh. Det hade ju varit, alltså, det hade varit roligt om det var lite olika beroende på vilken karta man spelar. Så. Då nu har jag en bil i alla fall. Men vart är ser du mig på kartan? Oj, nu börjar ringen minska lite här. Ja, jag är vid den kanten. Jag ser inte ditt namn. Ja, du är precis vid mig nu. Ja. Ja. Är det jag du som har bilen på andra gatan? Ja, jag är vid klungan av folk här. Okay. Jag kommer runt igen. Vänta, kör... Jaha. Jag vänder. Jag kommer inte igenom det. Ja, du känns den där. Ska vi ta den här, eller? Japp. Den där var... Åh, jäklar vad konstig din. Nej, jag får inte ta den. Det är min. De får ju sitta någon annanstans då. De får jättegärna sitta i bilen, men... De kan ju ta den andra. De är två. Ja, då får de göra det. Jag tänkte att de skulle sitta i bilen, men det vill de inte. Nej. Kom en fiende! Ah, skjuta! Jag dödade den. Nice, det är en till. Backa, det är Affe, jag vill döda Affe. Ah, det är, jag vill skjuta. Jag vill skjuta, han har jättelite liv. Han dog. Du, folk här, folk. Jävlar vad med folk, hallå. Karven, ta det lite runt, jag har ingen liv. Jo då, det har du. Jag kör. Ska man äta snacks på det här, eller? Ja, det kan du göra. Jag har, nej, det går inte. Det går inte? Vi tar en vända till då. Japp, det är nog de jagar mig. Eller oss. Det gör de, ja. Och... Det är två bilar efter oss. Vi har odds emot oss alltså. Ja, men vi åker till våra kompisar här så. Kom igen! Vet inte vad jag ska aima riktigt. Alltså, den här svänger så segt. Jag vet inte, jag tar dem där nu då, när de... Jo.
Nej, dog de av våra kompisar tror jag. Nej. Oj, oj, alltså fan vad... Skjuta, skjuta, skjuta! Jag skjuter för fullt, jag vet inte om jag ska... Han har jättelitet liv. Han har ingen liv, jag... nice! Jag kan inte skjuta när du är framför typ. Jaha, nej, fan vad dumt. Jag måste stå lite på kanten. När du är mitt framför så... Oh, shit. Får inte skjuta. Nej! Jag dog. Dog du? Ja. Nej! Jag dödade han. Nej, jag dog efteråt. Fan. Jag fick ganska många kills, jag tror jag. Eller vi. Ja, det, du fick nog ett par stycken faktiskt. Jäklar, det var intensivt. Men det gick inte att skjuta rakt fram. Nej, det är för att man inte får göra teamkill. Nej, precis. Och gör hon här. Och då låser den istället. Det är lite dumt. Jo. Kan inte han bara hoppa ner och dö, eller? Han kommer ju sitta och kampa tills. Ja, han är level 16. Han fattar inte vad han gör. Nej. Kan vara så. Kan mycket väl vara så. Ja, jag fick tre kills, tror jag. Tre? Det kändes som jag fick fler. Ja, faktiskt. Men det kan ju vara att någon teammate skjuter också. Så det, så. Mm. Så ser det ut som att man själv dödade den och så var det inte så. Alltså, han det är har... någon i deras lag som är död 8. Åh, jäklar. Alltså han har en pistol. Vad ska han göra liksom? Kan inte bara hoppa ner här nu? Hoppa, hoppa. Kommer ta en liten badtur kanske. Ja, men ska han så stå här i det här hörnet? Alltså folk ser vad tråkiga när det gäller GTA. Kan jag späcka fienderna istället? Nej, det får jag inte såklart. Nu ska de alltså behöva springa upp hela vägen för att han ska... Han vet ju att han är körd liksom. Jo. Han står dessutom precis vid utkanten av ringen. Ja, just det. Den kommer ju minskas nu va? Så han har ingen chans oavsett. Nu är han utanför. Nu är han utanför. Sprängs man nu, tror jag. Man hör ju en timer. Det är inte bara, han, det är fiender också. Kolla alla fiender som kommer sprängas. 20 sekunder. Åh, fan vad nice om jättemånga av dem dör nu. De är ju fast de är ju fortsätter väl upp här va? Vad gör de? Jag tror de är på väg upp. Ja, de kommer hinna dö. Tror du? 8, 7. Fast han här kommer ju också dö, men ändå. Ja. Fan vad fult det var. Han bara låg sig ner. Det var lite fult faktiskt. Men det var ju snyggt, han tog med sig 3 pers. Ja, det hade varit bra om några av oss fortfarande levde. Då hade det varit snyggt, men... Ja. Orangea fick... Ja, det var en som hade 8 där. Jäklar. Mm, helt sjukt. Hur fan lyckades han med det? Men alltså, vårt lag, vad var det? 4 kids totalt. Jag tyckte att vårt lag slaktade mycket som helst, men... Mm. Tydligen inte. Det var nog bara du och jag som gjorde någonting. Ja, kanske var så. Åh, laddningsskärm! Laddningsskärmen. Vi älskar laddningsskärm. Nej, den är inte underbar. Jag undrar hur många timmar av mitt liv jag spenderat på att titta på den här jävla himlen. Inte riktiga himlen, utan himlen i GTA, liksom. Jag hoppas om det kommer ut ett nytt GTA sen, eller det ska vi göra det. Antagligen. Att den är lite snabbare. Ja, alltså det är ju största problemet med GTA. Mm. Jag älskar att hoppa här, det känns så fridfullt. Det gör det. Innan kriget startas. Jag tänkte ta en bil här ute på bilen, ja. Ja, det jag tror alla tänker likadant. Okej, då är jag inte med. Kan jag tänka mig i alla fall. Men ja. Nej, vad gör jag? Nej, men vad fan tar du ditt liv? Mannen. Varför gör du så? Ja, för att jag trycker på fel knapp. Jag krockar med staket. Ska jag spekta hit till dig? Ja, det hoppas jag. Kan jag få åka med dig? Nej, men vad fan? Vad hände där? Varför sprängdes det? Committed su- han sprängde sig själv. Varför? Bra fråga. Han hoppades på att jag skulle sätta mig i bilen och spränga mig också, eller va? Det är så kaos när man kör med randoms. Ja, alltså jag fattar inte vad de gör. Nej. Jag tänkte bara, han stannar och låter mig hoppa på, det var ju schysst. Mm. Men nej, är det den fina? Nej, vad fan. Ska du plocka ett vapen där som ligger där? Ja, det ligger där. Jag vill ju, ja det är special combine. Oh. I like it, like it. Viker den va? Yes. Det är typ favoritvapen i spelet. No. Typ. Typ. Du har ingen bil i närheten. Nej, inte med sig på kartan i alla fall. Jag får springa en bit antar jag. Joggingrunda med karven. Ja, typ. Viktigt att få motion. Ja, det
Det har du ju faktiskt rätt i. Ja. Men alltså, ja, jag får springa till mina kompisar där borta. Mm. Och där, oj oj oj, man ser värsta tåget av orangea bilar som kommer neråt nu. De ska ta dig. Ja, det är nog inte mig någon kommer skjuta på första taget, men... Nej, jag ser bara en stor klunga. Jag kan inte få upp den stora kartan. Nej, nej, just det. Jag hade jättegärna haft någon raketkastare. Nej, och så kommer den här. Nej, men alltså så jävla tråkigt! Alltså han träffade ett skott, seriöst. Det går ju inte att mötas alltså, så där ute. Om man inte har en bit. Nej, det är det jag menar. Det är så jävla bullshit. För typ hela vårt lag springer fot liksom, alltså. Mm. För det fanns två fordon vi, och så varav ena sprängde sig själv. Precis. Så vi hade inga fordon alls, och så kommer fienderna med hur många fordon som helst. Men det borde ju inte, alltså de borde också ha lika långt till ett fordon. Ja, det tycker man ju. Men de kanske faktiskt samarbetade och lät sina kompisar gå på och se. Au. Mm. För de verkar ju vara ett par stycken i varje bil. Men hallå. Och så är det samma snubbe kvar igen. Men på riktigt. Alltså, hallå. Vad ska han göra nu då? Jag vet inte. Alltså han bara drar ut på tiden, eller vad gör han? Jag undrar om det vore, alltså, om det skulle funka att man inte hade bilar på det där. Och bara landade med. Ja, det är det jag hade hoppat på. Ja. Men då skulle jag inte kartan kunna vara så här stor. Nej, inte så här stor. Men... Nej, det är en... Nej, nu. Match loser. Hallå? Ja, det är en friskare. Ja, match loser. Ah, ja, tack för att ni har tittat på det här. Vill ni som är, vad heter det? Motor Wars. Precis. Så får ni jättegärna tumme upp och kommentera. Ni får också prenumerera om ni känner för det. Och givetvis besöka Krimans kanal som finns länkad i beskrivningen. Ha det bra nu. Hej då! Hej då!